Jag älskar att bo tillsammans med dig, Tore. Det är bara det att jag vill att du ska upptäcka världen utanför. Då tittar vi in i naturen då och tittar på djuren. För där ser man väldigt tydligt att det är väldigt vanligt då att föräldrarna bor med barnen jättelänge. Vilka djur? Zebrorna. Ja, det känns som att pappa typ är kär. Har han sagt något? Nej, men det enda förklaringen till att han är så konstig. Borsa! Sluta! Är det här, är du? Ja, kör på liksom. Eller hur då, kör på? Ja, måste du fråga så mycket. Du har sovit lite dåligt, va? Lite. Får man bara göra något som man inte tänker på det så mycket. Ska vi gå till toan och ta det? Är du rädd att han är straight? Nej. Han är sjuksköterska som jobbar i blomaffär. Girl. Nu åker vi, Tore! Nu flyger vi! Tore! Jag tror faktiskt att du behöver hjälp, Tore. Blir det bättre? Låt det komma. Vet vad det ska komma. Tore. Hittar man om man tycker om så kör man. Annars kan man lika gärna dö. To speak or to die.